Hej och välkomna till Svenska Arbetsmiljönätverkets webbinarieserie om digitala arbetssätt. Idag introducerar vi årets tema för EU-kampanjen om friska arbetsplatser i ett digitalt arbetsliv. Jag heter Therese Florentino och jag är internationell samordnare på Myndigheten för arbetsmiljökunskap. Och jag är Minka Wiesel, senioranalytiker på Arbetsmiljöverket, jobbar med internationella frågor. Tillsammans representerar vi det svenska arbetsmiljönätverket som består av parterna och våra myndigheter. EU-kampanjen är en återkommande aktivitet som utgår ifrån EU-OSHA som är den europeiska arbetsmiljöbyrån som finns i Bilbao. Kampanjerna är treåriga och nu startar vi upp en ny kampanjperiod. Men vad handlar den här kampanjen om då egentligen? Ja, den digitala tekniken den förändras snabbt hur, var och när vi arbetar. Och för arbetstagare och arbetsgivare inom alla sektorer erbjuder digital teknik ökade möjligheter. Men den medför också utmaningar och risker när det gäller säkerhet och hälsa. Arbetsmiljöbyrån de har tagit fram en del intressanta underlag som visar hur det står till med digitaliseringen i det europeiska arbetsmiljölivet. Det kan hjälpa oss att få lite perspektiv på den här frågan. Precis. Den här undersökningen heter Pulsen på arbetsmiljön. Och den gjordes förra året, 2022. Enligt en undersökning så använder mer än 70% av alla arbetstagare inom Europa digital teknik på datorer, surfplattor och mobiltelefoner. Arbetstagarna blir allt mer kontrollerade. Det kan till exempel handla om kundundersökningar som är på individnivå. Fler än hälften av alla arbetstagare anger att digital teknik också bestämmer takten för arbetet. Och andra konsekvenser av användning av allt mer digital teknik är ökat ensamarbete. Distansarbetet har ökat. Inom EU arbetar 17% av alla arbetstagarna för det mesta hemifrån. De allra flesta av dem använder bärbara datorer, surfplattor eller smarta telefoner. Det beskriver samma undersökning. Så finns det en annan undersökning, en stor undersökning för små och medelstora företag, SNR. Den genomfördes senast 2019. I undersökningen så ser man att man gör regelbundna undersökningar av risker, riskkartläggningar, i 75% av alla arbetsplatser. Men det är väldigt sällan som hemarbete, distansarbete, ingår i de undersökningarna. Så att man tittar på hur miljön ser ut på hemarbetsplatsen. Observera att det här är information från 2019. Så det kan ju ha hänt saker. Vi vet ju att vi har haft en pandemi. Så vi måste se till det, reservera oss lite. I den undersökningen kan vi också läsa om vanliga OSA-risker som oftast förknippas med digital teknik, som till exempel tidspress eller obalans mellan krav och resurser och bristande kommunikation eller samarbete. I Sverige så har vi valt att prioritera på tre teman för friska arbetsplatser i ett digitalt arbetsliv. Ett för varje år. Idag börjar vi med årets tema om digitala arbetssätt. Nästa år kommer vi fokusera på chefens roll i det digitala arbetslivet. Och sen avslutar vi 2025 med teknikens påverkan på arbetsmiljön. En röd tråd i den här kampanjen är att få med tillgänglighet och jämställdhet i arbetsmiljöarbetet även när vi pratar om det digitala arbetslivet. Nu har vi kommit fram till webbinariet om årets tema, digitala arbetssätt. Inslagen finns tillgängliga som en serie avsnitt som du själv väljer att se i den ordning som passar dig. Vi introducerar samtal, presentationer, en rapport och en artikel som på olika sätt belyser kunskapsläget om digitala arbetssätt. Till exempel så har vi Cecilia Berlin som reder ut begreppen om kognition och kognitiv ergonomi. Johan Stenmark presenterar en rapport som följt utvecklingen av distansarbete innan och under covid-19-pandemin. Caroline Lonord och Leif Denti samtalar om distansarbete och hybrida arbetssätt. Och så har vi också med ett lärande exempel från Borlänge kommun. Alla de här avsnitten kan ses oberoende av varandra. Det går utmärkt att välja att se det som verkar mest intressant för just dig.
Som hjälp till dina egna reflektioner har vi också spelat in ett panelsamtal där arbetsmarknadens parter tillsammans med representant från företagshälsovården resonerar och reflekterar över det materialet som finns i webbinarierna. Samtalet leds av Charlotta Adolfsson som är sakkunnig i kognition på Arbetsmiljöverket. Deltagarna delar sina tankar om hur digitala arbetssätt påverkar arbetsmiljön. Och vad vill nu det svenska arbetsmiljönätverket med webbinarier? Vad vill vi åstadkomma? Jo, vi vill öka medvetenheten om hur digitaliseringen påverkar arbetsmiljön och främja riskbedömning och en hälsosam arbetsmiljö av den digitala förvandlingen av arbetet. Vi vill också underlätta utbytet av information och underlätta lärande, spridning av lärande exempel. Som en del av kampanjen kommer Arbetsmiljöverket att besöka fler än 2000 företag. De gör det digitalt och under veckorna 39-41. I de här inspektionerna eller besöken så informerar inspektörerna om risker som uppstår i arbetsmiljön och hur de ska fångas upp i det systematiska arbetsmiljöarbetet. Vid besöket följer inspektörerna upp om det finns rutiner för att kartlägga risker och bedöma dem. Även digitala risker som ska ingå där. Resultatet av den här inspektionskampanjen kommer att följas upp i ett nytt webbinarium som organiseras den 27 oktober på fredagen vecka 43. Det finns mycket mer information att hitta om det här och det kommer ju fyllas på vart efter under kampanjens gång. Vi ser några länkar här bakom oss. Det finns bland annat information på Myndigheten för arbetsmiljökunskaps hemsida, på kampanjens webbplats som drivs av Orsa och nyhetsbrev och annat genom sociala medier. Så, men vi har ju nämnt det svenska arbetsmiljönätverket några gånger här. Nätverket består av representanter från arbetsmarknadens parter, Forte och arbetsmiljömyndigheterna. Och med det här så har vi sparkat igång den här kampanjen och vi hoppas verkligen att ni ska hitta inspirerande information bland de här inslagen. Vi ses igen.